så gör vi L. Lite liknande som J och E eller F kan ni få formen också från på samma sätt. Om man vänder på dem. Sådär. Nu blir här ganska mycket tomrum. Så om du skulle laga ett B så då skulle du kanske kunna sätta en pil dit eller någonting. Sen kan man också laga litet L. För ofta så kommer det L som i Bella med två L. Så ser det bättre ut med ett litet L. På annat sätt kan man också sätta framdelen lite. Krympa ihop den så att det tar en, blir inte så mycket tomrum. L.